Hej hörni och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa ett fullt ansikte med ingenting mindre än Milk Makeup. Åh gud, kan jag aldrig göra en video utan att testa någonting eller tappa någonting. Idag ska vi alltså testa grejer från Milk Makeup. Jag har inte testat jättemycket från märket tidigare. Jag älskar ju deras Hydro Grip och jag älskar deras bronzer stick. Alltså de här är jag ju besatt av. Jag kommer använda dem idag med. Men jag har bland annat deras nya Hydro Grip spray som är så himla omtalad. Jag har deras Sunshine SPF tint choppala. Det är alltså en färgad dagkräm med högt solskydd i sig. Jag har lite av deras sticks och jag har en hög bryn, eller vad heter det, läppprodukter och en brynprodukt som jag tänker att vi ska testa idag. Så jag tänker att vi hoppar direkt in i den här videon. Jag hoppas att ni är taggade, för det är jag. Först och främst då så kommer jag att gå in med Milks Hydro Grip Primer. Det är en av mina absoluta favoritprimer, så jag har blivit besatt utav den här. Jag tycker att den är så himla trevlig. Den är kladdig men återfuktande och den greppar verkligen alla foundations. Jag älskar den. Jag tycker att den är löjligt bra. Och eftersom jag ska använda den här basen då, som kanske är lite... Alltså jag har en fördom om att det kanske är lite slip and slide, för att det är som en sol, ett färgat solskydd liksom. Och så tänker jag att det blir bra. Och den här är verkligen, jag vet inte om ni ser, men ja, den greppar verkligen allting. Jag brukar låta den sitta lite grann. Och det blir perfekt, för att jag har två saker jag tänker. Jag tänker att vi kör brynen medan den här liksom sätter sig lite grann. Det här är Kush Fiber Brow Gel och jag valde den i färgen Dutch. Jag vet inte om det kommer bli perfekt, men jag tror det. Den här har jag hört så löjligt mycket om. Så sjukt bra saker. Jag brukar gilla en clear brow gel, men det här är alltså en med färg då i färgen Dutch. Och jag hoppas att den är bra, att jag inte valde den för mörk. Jag ska alldeles snart, om några veckor här, gå ifrån mitt svarta hår. Och då vill jag ju givetvis att det ska matcha sen också. Liten söt pensel. Jag tror att det här är en fiber. Nu ska vi se här. Tinted heart shaped fibers to thicken brows for long lasting fullness, shape och definition. Så den har alltså små fiber i sig som ska berika brynet. Och det gillar ju jag, för jag älskar ju färgen är perfekt. För att jag älskar ju att... Vad heter det? Åh, det är mycket färg på den. Nej, men för att jag älskar ju att ha stora bryn. Så det är lunch. Jag plockar dem ingenting nu heller. För att om allting blir som det ska, så ska jag åka på en jätteviktig jobbgrej i april. Och då tänkte jag att jag skulle försöka flirta med The Brow Queen Felicia. Och se om hon vill fixa mina bryn då. Om hon har tid alltså, så jag kan boka en tid. Och sen va? Hon är ju extremt fullbokad, men jag tänkte att jag skulle få en liten brow makeover om hon är sugen på det. Oavsett så är den här färgen i alla fall jättebra. Jag har ingen färg på mina bryn och ingenting, så att de är väldigt det är väldigt bra färg liksom. Ska vi se, jag ska dra dem lite uppåt så att de sen får chansen att lägga sig lite grann. Den är väldigt pigmenterad, kan jag säga. I alla fall, anledningen till att jag tog upp Felicia var att jag är ganska säker på att hon gillar den här väldigt mycket. Hon brukar visa sin kopp med bryngelé och sånt från jobbet som hon har på sin salong då. Och då brukar den här vara med, tror jag. Superfin färg. De blir helt klart både större och buskigare. Jag får se ifall jag behöver fylla i någonting mer när jag liksom har lagt all basen. Jag har inte några ögonprodukter ifrån Milk. Jag vet inte ens om Milk har det. Jag fokuserade, alltså grejen var med den här videon att jag verkligen ville testa deras Sunshine Skin Tint. Den här är ju sån himla snackis just nu. Jag har öppnat den lite för att det ska vara lättare. Jag tittade på färgen förut. Det här är en sån snackis just nu, så det var mest den jag ville testa. Men jag tänkte givetvis att jag testar lite annat också då liksom. Den andra saken som jag tänker att vi ska lägga på under tiden som vi snackar här är deras, nu ska vi se, Kush Lip Balm. Och det här är ett färgat läppbalsam. Och den här köpte jag för att kunna använda som ett läppstift om dagarna liksom. För det är med färg, oh så lyxig. Men jag tänker att vi lägger på lite, för jag har lite andra läppprodukter också som jag vill hinna testa idag. Så jag tänker att den här kan få sitta kvar så länge, så kan vi i alla fall få veta hur den ser ut. Och hur återfukta man blir av den. Det här är alltså deras Kush Lip Balm i färgen Canatonic. Och förpackningen är så lyxig. Den är tung och liksom, åh, den är lite mintig. Då är frågan, jag har ett jättesår här. Alltså jag har ju eksem. Och det här sprack häromdagen. Så frågan är om det blir känsligt. Nu vet inte jag ens vad jag läst begen. Idiot. Åh, vilken fin färg.
Det här är en sån här färg. Jag ska undvika det där såret lite. Som passar till allting. Den har liksom bara lite färg. My lips but better färg. Känns jätteåterfuktande och liksom lite så här mintig känsla. Fräsch känsla. Perfekt om man ska hångla lite. Men sticker inte på såret, sticker ingenting trots att jag har väldigt känsliga läppar. Så eftersom jag har eksem nu liksom. So very exciting, men jag låter den sitta på för jag vill se hur den hur återfuktad den känns. Men färgen är i alla fall jättefint, så det var alltså i färgen Kenatonic. Nu ska vi gå över till det som jag är mest taggad på då. Det här är alltså Sunshine Skin Tint. Det är broad spectrum SPF 30. Det betyder alltså att den har ett väldigt högt solskydd. Och det ska då vara med, eller vet du, lite täckning, den är silikonfri. Och den ska återfukta med naturliga oljor för en dewy finish. Nu blir det lite mer, förresten läpparna, plumpiga. Men jag gillar det tror jag, så det är lugnt, bara den inte gör ont, det är jätteviktigt. Och den här då har ju blivit en väldigt snackis. För det första så är den en fett unik applikator. Alltså här uppe är det som en liten kula, jag har inte tagit fram något än. Jag antar, man trycker här. Nu vaknar min hund till liv där inne i sovrummet. Nej, men man trycker då på den här. Ska se här, behöver jag hålla den upp och ner? Den behöver nog bara komma igång. Och så kommer det komma upp då i den här lilla rullen som man kan rulla på den här. Men den här var inte billig kan jag säga. Och det är inte mycket produkt i den här. Det är alltså bara 16 ml. Och jag såg just att damen Brynfrisia, och nu kommer det, hon sa att den här är lika dyr som La Mer. Så it is what it is. Men det spelar ingen roll, jag är astaggad i alla fall. Är den bra så tycker jag att det får vara värt det liksom. Så här ser den alltså ut, det kommer upp produkt så här. Och jag har valt den här färgen Light. För att jag tyckte att Fair på internet såg lite gul ut. Nej, tvärtom. Oh, jag gillar applikator. Den såg lite rosa ut. Snälla ADHD-hjärna, kan du lyssna på de här, dessa? Okej. Jag vet inte om jag gillar applikatorn, om man ska säga. Jag kommer ju åt överallt. Såklart, men Light är ganska mörk som ni ser. Men den är ju väldigt lågtäckande. Ska den ju vara. Så att jag tror att det kommer att vara lugnt. Alltså jag tror att det kommer funka. Jag berättade en svamp, det här är en från Makeup Store. Och sen börjar jag lända ut lite, jag ska se hur långt det här räcker. Alltså, det viktiga då, anledningen till att jag tar ganska mycket, är, jag har inte tagit på mig något solskydd idag. Och det gjorde jag med flit för att jag ville se hur det här solskyddet kändes helt utan. Och jag ska inte heller gå ut och jag ska inte ha det på mig hela dagen och sådär. Så det gör ingenting att jag inte tog det här innan. Jag spelade in det här ganska tidigt på morgonen. Och jävlar, den hade mer täckning än vad jag trodde. Nej, och jag vill se hur oljig den här känns på egen hand. För det första kan jag säga förresten att det här läppbalsamet betinglar ganska mycket. Alltså det är definitivt plumpande, men det gör inte ont på något sätt. Alltså 0% ont. Men om man inte gillar det där, ni vet, tinglande känsla, så kommer man inte gilla det. Men i alla fall när det kommer till solskydd så behöver man ha en viss en viss mängd på ansiktet för att det ska ge fullt skydd. Och då måste man ta tillräckligt mycket liksom. Så jag vill ju ändå använda mycket så att jag får ett bra extra skydd liksom. Så himla glowy. Faktiskt en väldigt fin teckning och färgen är också väldigt fin. Jag är väldigt röd som ni vet. Men det är inte min underton utan det är bara rodnad i huden. Så det är inte min underton som gör att jag blir röd liksom utan så. Den här också tror jag är ganska enkel att rengöra. Jag uppskattar den här mer än typ en sån här liten svamp eller en sån här liten, förstår ni? Och alltså finishen på den här, den är helt galet fin. Spännande, det här kan bli riktigt bra men som sagt, den är väldigt väldigt dyr. För mängden alltså, det får man inte glömma bort. Men jag kan ju tycka att om en produkt är riktigt riktigt bra, då kan jag motivera det. Nej, jag glömde bort att jag har satt på bryna redan. Jag bara körde rakt över dem. Goals. Jag fixar det. Alltså kolla bara vilken fin finish. Jag har också eksem. Nu körde jag med mina lock och allting. Det är ett väldigt viktigt solskyddstest för mig. Om jag får ont på eksemen. Och det får jag inte. Inte alls. Jag har ett ganska stor ruva här precis under allting. Inte alls, 0%. Så jävla fin hörni. Oj.
Okej, okay, jag har en concealer för att få lite mer täckning. Men den här hade mycket, mycket högre täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Alltså verkligen. Den känns jätteskön på huden. Den har jättefin lyster i sig. Herregud. Allt ser jättefint ut. Men jag tänker att ni får en liten när-check in liksom. Jag gillar faktiskt verkligen applikatorn för övrigt. Väldigt smidig. Speciellt om man ska iväg och så. Men vi får se. Här är basen. Som sagt, den har jättefin finish. Den sitter fint på huden. Färgen är bra. Oh, det här kan bli riktigt, riktigt bra. Vi ser vad fint läppbalsamet är också. Känns jättetrevligt hittills. Ja, nej. Det ser jättefint ut verkligen. Jag vet inte vad mer jag ska säga förutom att det ser så himla fint ut. Angående sandtinten, eller sunshine skin tint, förlåt, så har jag förstått det som att de kommer att sälja refills. Men på Sephora i Sverige idag i alla fall så går det inte att köpa refillsen. Men rent krasst så förstår jag att det är det som är tanken. För de här delarna går liksom att skruva isär och byta ut själva patronen i den här. Men jag kan inte svara på om det kommer komma hit eller när i så fall. Men det kan vara bra att veta, och det tycker jag är ett väldigt fint tänk, att det är dit att vi definitivt borde gå med saker. Men I'm very excited hittills. Den här är jättefin verkligen. Vi ska fortsätta med lite concealer, för jag vill gärna ha lite mer täckning. Och det här är Milk Makeups concealer i färgen Buff har jag valt. Nu ska vi se här. Jag ska bara komma in i den här. Det här är The Struggle of My Life, hörni. Och komma in i förpackningar. Jag borde köpa en sån här, ni vet, en sån paketeringskniv att ha här vid... vid mitt sminkboard. Åh, jag tror inte jag sett det här någon gång. Är det här Flex eller? Ja, just det. Flex concealer, medium coverage concealer. Calms and flexes without creasing or caking. Jag tror att den här färgen kommer bli helt ok på mig. Det är en standard applikator. Jag kommer definitivt inte ta så mycket. För att jag lägger lite här uppe på locken. För att jag ska inte ha någon ögonskugga då ju. Och lite här under. Men jag ska liksom inte ta någon överdriven mängd. För att man får inte glömma bort det, att det ser lite konstigt ut med en fulltäckande concealer till en produkt som har så låg täckning som den här har. Förstår ni att det blir fel? Men här är jag ju väldigt mörk, så här får jag ju ta lite grann. Jag vet inte om jag behöver tänka. Jag vill inte... Jag har verkligen börjat embracea min hud mycket mer. Inte för att jag inte har tyckt om min hud innan, jag har väldigt fin hud. Men jag har liksom börjat uppskatta att jag är lite röd här uppe, för jag har bränt mig med plattången 2 dagar i rad. Så jag tror att jag tar lite extra där. Så ska vi se hur den känns. Nej, men jag har verkligen börjat embracea min hud. Färgen är för övrigt bra, kan jag säga. På den här också. Och det blir bra. Jag vill absolut inte använda för ljust. Då kan man liksom... Då kan man göra... Om man använder en för ljus concealer, då kan det bli så att man framhäver det som man vill gömma liksom. För att det highlightar det då istället. Hänger ni med? Jag är för trött idag för att gå in på mer makeupartister än så. Men när man använder en concealer som är alldeles för ljus, då liksom precis som en highlighter eller så, så framhäver det ställena som man från början ville gömma liksom. Det är därför man inte ska använda ljusare concealer på en finne till exempel. För att då kommer det bara framhäva finnen. Så det kan ni tänka på. En halv till en nyans ljusare kan ni ha under ögonen och sånt, för att fortfarande få den här highlighter och mjuka effekten. Men mer än så behöver ni inte ha. Ni får ju såklart, jag är inte er chef, men... You don't need that. Superfin täckning på concealern. Ser ut att sitta jättefint. Jag har inget puder faktiskt med det här idag, så jag tänkte att jag skulle se ifall det går att skippa puder. Eftersom det är de här grejerna som jag ska testa. Men vi får se. Jag kommer först gå in med lite så... Jag kommer gå in med deras matte bronzer först. Och det här är ju ingenting nytt då. Den här har jag ju... Jag har använt upp 2 stycken små bland annat och så. Men jag älskar den här. Och jag älskar att applicera den här först och främst med en pensel. Det här är min favorit. Jag gillar den här formen jättemycket. Den här med det. Det är Ergonomic Base från Hiccup. Och jag applicerar liksom solpudret först. Det här är ju så himla... Det här är ju så himla, vad ska man säga, inne nu med krämprodukter. Och jag tycker verkligen att Milk gör ett fantastiskt jobb att producera produkter som passar folk. Min vän Vanja, hon berättade faktiskt igår, hon var här och drack lite vin hos mig. Och då pratade vi om att hon brukar få lite, hon får tyvärr lite finnar utav den här. Eller lite så här, lite struktur utav den här. Och det har jag inte alls upplevt. Jag har inte hört någon annan heller, men dela gärna med er utav era åsikter. När jag har bländat ut den, du vet, relativt bra, då tar jag bara min beautyblender och går över. Och det här tycker jag är det lättaste. Det här sättet eller fingrarna.
för att få det ännu mjukare. Jag gillar bara att applicera det med någonting. Jag gillar inte att dra de här. Det funkar, det går, men det är inte mitt favoritsätt att applicera dem. För då tycker jag att de har en tendens att alltså antingen flytta basen under. Alltså så. Och jag har ju inte en jättefull täckande bas heller. Och den är väldigt lystrig, så att det är stor chans att den kommer flytta på sig liksom. Så att jag tycker att det helt enkelt är enklare att göra så här. Och det blir ju väldigt fint. Det blir ju väldigt fint. Jag gillar den här så himla mycket. Och jag har två stycken rouge. I två olika färger alltså. Det här är Work och Perk. Jag vet inte riktigt hur man kliar här. Nu var det ju det här med att öppna saker igen, hörni. Man tar en liten pincett här, ska vi se. När jag frågade er på Instagram vilka av de här färgerna som var bäst, då tyckte ni bäst om de här. Den här som heter Perk är lite mer varm. Åh, vad det kliar precis här vid näsjäveln. Är så torr just nu, det är helt sjukt. Det här är alltså deras Perk som är lite varmare, lite koralligare. Och sedan har jag Work som är mer, ja, inte fan, brunare kan man säga så. Så här ser den alltså ut. Superfin färg, jag tror att jag ska swatcha de här så ni får se. Så här ser den upp lite ut, uppbyggd, alltså Work. Och det här är då, nu ska vi se. Det här är färgerna då, Perk och Work. Jag tror att jag tar en på varje sida. Faktiskt. Jag börjar med bronzerborsten som jag hade. Det är liksom inte så mycket produkt kvar på den. Ooh. Okej. Okay. Det här är samma princip då, jag gillar att lägga på den. Och så svampen. Superenkel. Jag har inte testat de här innan då, rogen alls alltså. Ooh. Verkligen en uppbyggnad sparfärg. Jag ska bara dra av lite på svampen så att jag kan använda samma pensel igen. Okej, jättevitt. Alltså ser ni lysten i min hud just nu? Den är galen. Den är så jädrans torr just nu. Jag kan inte beskriva det med ord. Hur torr min hud är. Alltså jag flagnar. Ni ska se typ min tumme. Kolla. Nej, jag vet inte om ni ser. Men hela jag ser ut så här. Som att jag har ömsat skinn. Och det är tyvärr även i ansiktet. Jag vet inte vad det är som händer. Ingenting hjälper. Jag vet inte vad jag ska göra. Men det är vad det är. Så jag föredrar ju verkligen krämiga produkter just nu. Jag gör samma sak med Perk. Okej, kolla vilken skillnad på rougen. Gud, vilka fina färger. De luktar lite grann. Inte mycket, men lite grann. Så himla fin. Jag gillade nästan det här bättre. Jag ska blända ut den helt med svampen. Jag undrar om inte jag gillade just Perk lite bättre. Till just när jag inte ska ha något annat smink liksom. Alltså, lysten i min hud just nu är galen. Och den är så fruktansvärt fin i verkligheten. Så jag vet inte ens vad jag ska ta vidare det här liksom. Alltså kolla färgen också, de sitter så fint. Jag ser så fram emot att de här sitter hela dagen. Det här är alltså highlighten. Det står för övrigt på utsidan här att det är saker som mango butter och avocado oil, inte coconut. Avocado oil. Och det är ganska, tunga oljor. Så jag förstår, lite ser så fin ut. Kanske mörk på mig, frågetecken. Ska vi dra den också bredvid? Oj, vad fin. Oj. Den här var mycket, mycket krämigare än rougen. Är de gjorda på samma sätt? Melts into skin, infused with mango butter och avocado oil. Då tror jag att det är, vad ska man säga, samma så. Nu går jag in direkt med svampen. Direkt med produkten på svampsidan. Kolla. Okej, alla som gillar det här no makeup, väldigt mjukt, krämigt. Kolla, de kommer ju älska det här. Åh gud, varför har jag inte testat det här innan? Varför har jag inte testat Milk innan, hörni? Oh my god, kolla. Kolla glowet. Jag kommer bo i det här i sommar och vår. Och nu för övrigt, för att jag är ju så torr. Det är ingenting som ser så här snyggt ut på mig just nu. Och då menar jag ingenting, alltså. Kolla. Vi lägger lite mer älskar i glow. Jag gör verkligen det. Desto oiligare, desto bättre. Den har en fantastisk fin sheen. Kolla. Herre min skapare. De här ihop alltså. Oh my god, I will use them forever. Okej, min bas ser sickening ut. Nu är det dags för Hydro
Grip Set och Refresh Spray. Och det här är alltså, det står så här, en bifaced, alltså att den är, ni ser att den är som en, ja, delad liksom, spray som grippar makeup och funkar som en refreshing face mist. Formulerad med Hydra Grip från hemp, cannabis, sidextrakt och blue agave. Och färgen är ju att dö för. Den här vill jag ju bara visa upp för hela min... Åh, oh, vilken mist! Okej. Okay. Pring it on. Okej, den här misten är allt som jag önskar i saker. Den är väldigt, väldigt fin. Men väldigt intensiv, alltså det kommer mycket. Svårt att se hur mycket glow den ger. För att jag har så himla mycket glow i ansiktet nu. Men den kändes jättebra, flaskan känns lyxig. Inte för stor så att den är jobbig att ha. Den står också att den är alkoholfri, eller? Ja, alkoholfri, shake well then spray. Så jag ser fram emot att se den där. Jag vet också att jag läste på, de pratade om denna produkt på Sephora-eventet som jag var på i, alltså virtuellt, i februari eller januari kanske, skitsamma, för ett tag sedan. Och då sa de att, det kliar här. Då sa de att den går jättebra att använda även som en hudvårdsprodukt. Så jag ska definitivt testa den här med, men den ser jag så mycket fram emot. Alltså lysten i min hud just nu är kri. Och med de här lamporna, du vet. Oh my god. Vi ska återgå till lite läppprodukter. Jag har egentligen två stycken. Det är Lip Glaze och det är deras senaste Electric Glossy Lip Plumper. Och jag tänkte att vi skulle ge oss på plumpern. Egentligen så är det jättedumt, speciellt eftersom jag har det här lilla sår. För övrigt, först och främst, stopp. Läppbalsamet känns jättebra. Mina läppar känns jätteåterfuktade. Jag återfuktar också på insidan. Oh, jag spillde nästan. Ser ni vilken fin mugg? Den här fick jag ifrån min kollega Emma. När jag fyllde år i veckan. I love it. Det står no coffee, no worky. Och så är det en Baby Yoda på. Excited. Men jag tror att jag ändå ska slå mig på och lägga lite lip plumper. Jag har den här i två färger. Jag tar den som är clear. Just för att jag låter läppbalsamet sitta över. Eller under. Så kanske det skyddar lite grann. Men. Alltså jag har hört att den inte ska göra ont liksom. Och den är så snygg. Alltså den är så himla snygg. Men jag tänker att jag ska i alla fall ge mig på det. Gör det ont så är det bara att torka bort. Och det gör det kanske inte ont för att den är helt galen. Utan, alltså jag älskar förpackningen. Utan för att jag har eksem. Så låt oss testa. För det första så glossy. Jag låter bli precis där såret är. För det är ett stort sår alltså. Okej, okay, första applikation. Ett ganska tjockt gloss. Helt genomskinlig. Fint gloss. Jag har den här på mig här en stund. Jag sätter mig och scrollar på Instagram en sväng. Och ser hur lång tid det tar innan det händer någonting. Och om den gör ont. Nu ska vi se. Det står ju swipe onto clean lips or any lip color. Så det gör ju ingenting att jag hade den nedan, eller den där under. Men det står att det är vegan, kollagen i och Volulip visibly plump and moisturized for the appearance of fuller, softer lips. Fuller, softer lips. We all want that. Men jag låter det sitta på en stund. Och så får vi se om den faktiskt plumpar mina läppar. Och som sagt, jag har en som är färgad också, i färgen Bust. Och tycker jag om det här och det funkar med mina eksem, då kommer jag definitivt visa den supersnart på mina socials. Jag känner lite grann. Det gör inte ont. Jag känner samma sak som jag kände med läppbalsamet som kom över tid. Lite så här peppa, mintigt, lite tingle tangle. Men inga crazy moments. Så jag, ja, jag låter den sitta en stund och så kommer jag tillbaka. Okej, det har gått några minuter, 5-6 minuter kanske. Alltså den känns på läpparna, det gör det, men jag har inte ont. Inte alls faktiskt, utan, men det känns. Och jag har som sagt ganska känsliga läppar. Och jag tycker också att jag ser faktiskt en ganska tydlig skillnad, framförallt på min överläpp. Så, I'm very excited. Jag tror att jag ska öppna den här. Det känns bra det här, så jag tror att jag kommer absolut att ha kvar den här. För jag vill se hur den här färgen ser ut. Så jag kommer bara lägga på lite grann. Uppe på den här bara för att ni ska få se. Åh. Oh. För den första var ändå genomskinlig liksom. Åh oh, gud, vilken fin färg. Det här var alltså i färgen Bust. Och den har en så fin, lite så här brunish tint. Men... jag vill också jättegärna testa lipglisen. Det är alltså deras vanliga läppglans, eller vad man ska säga. Så jag ska ta bort den här nu så ska jag visa er.
Och då har jag alltså två stycken. Det ena är Kush Lip Glaze Gloss och den andra är Kush Lip Glaze Luster. Jag tror att jag börjar Luster och det här är Chronic. Färgen Chronic alltså. Oh, okej. Okay. Så himla fin applikator. Alltså de lyckas verkligen med förpackningarna tycker jag. Alla det här, det är ju tydligt milktema liksom. Men de är ändå inte, vad la jag läppar som ett nu då? Nej, det var läpp. Ja, det går så jävla bra nu, där gjorde jag det. Det är ju verkligen ett tydligt milktema genom hela liksom. Om vi ska se här. Åh, oh, den här är inte, åh, oh, tjock! Det här är ju mer av ett läppbalsam, eller? Den här är direkt kylande, uppe på de där plumpande där. Gud, jag vet inte ens vad det är att testa för någonting. Det här står Glaze glides easily with cooling applicator. Det märkte jag ju direkt. High shine green tint goes on clear. Use day and night. Jag tror att det här är en, det står att det är en non-sticky hydrating gloss infused with hemp deprived cannabis oil. High shine, definitivt. Men då undrar jag, är det skillnad tror ni på den här som jag har? Jag vet inte ens vad jag valt, hörni. Jag vet inte ens vad det är vi testar idag. Nej, den här känns samma. Okej, det här är bara en med färg. Så jag lägger den här uppe på. Det här är alltså färgen Rosebud. Alla de här läppprodukterna kommer ni givetvis få se mer av. Jag ville bara visa er vilka det jag har plockat hem liksom. Alla de här grejerna finns ju givetvis på Sephora om ni är sugna på någonting. Och jag, oh jävlar. Okej, den där var bäst hittills. Älskar konsistensen. Alltså fantastisk konsistens. Och den här färgen är 10 av 10. Jag känner mig så plumpad just nu. Sexy. Okej. Jag har alltså så mycket nu. Jag ska utforska de här mycket, mycket mer. Kika på min Instagram story. Jag kommer definitivt prata om de här närmaste dagarna. I promise you. Den här är så himla fin, hörni. Jag vill titta och prata lite mer om basen faktiskt. Nu när den har suttit på en stund. Concealern har lagt sig lite, lite grann. Men ärligt talat, för mig gör det inte så jättemycket. Jag har ju eksem och sådär. Det enda jag hade gjort annorlunda, det är att sätta mina lock lite grann. Men jag tänkte att jag skulle göra en jätteenkel ögonskuggsbas sen. Eller en jätteenkel ögonskugga, för jag ska iväg sen. Så att, men det har ingenting med Milko att göra liksom, så jag gör inte den här videon. Men hade jag gjort någonting annorlunda med den här basen, och jag bara skulle ha bas och ingen ögonskugga och ingenting, då hade jag satt mina lock lite grann så att det inte lägger sig i fina linjer liksom. Men alltså den här basen är sjuk i huvudet. Läpparna känns jättehärliga. De är lite sticksiga fortfarande. Jag tror att det är för att jag lämnade lite läppplumper liksom. Men det gör inte ont. Basen är magisk. Så himla glowig. I really like it. Jag kanske ska ta ut den här hörni. Så ni får se hur jag ser ut på riktigt. Jag har inte heller hunnit styla håret ändå. Det blir väl inte så mycket idag. Jag spelar in den här dagen när ni se den här, för att igår lyckades jag ha migrän större delen av dagen när jag skulle ha gjort det här. Så är det. Men jag tänker så här, jag kommer uppdatera er på Instagram story de närmaste dagarna om hur det här sitter och allting, du vet, om det är någon större grej. Men jag älskar basen, jag känner mig jättefin, jag gör verkligen det. Jag tycker att det är en fantastiskt fin bas. Det här skulle jag kunna ha på mig hela sommaren utan problem. Jag har som sagt, det enda som jag har lite problem med är att den är extremt dyr för vad det är för någonting. Men jag ser fram emot att använda den ändå. Jag har den redan, jag har redan köpt den liksom. Så jag har inget problem att använda den. Jag gillade Rouget Perk som jag har på den här sidan lite bättre än Work. Men jag tror att det handlar om vad jag kommer ha på ansiktet. Jag ser fram emot också att testa misten mycket mer över andra produkter etc. Men alltså jag känner mig verkligen så himla fin. Så det här var ett lyckat test. Jag hoppas att ni taggade. Kika in allting nere i beskrivningen om ni är sugna på någonting. Jag har lämnat reklamlänkar till allting. Och sen så syns vi igen i min nästa video.